Det unika med Millesvik är ju att vi har en sån koncentration av fornlämningar här av olika slag och att det är under så väldigt lång tidsperiod. Och vi kan ju se genom fynd ända ifrån yngre stenåldern och framåt att det här har varit en väldigt bra plats att bo på. Jag heter Hans Olsson och jag är arkeolog på Värmlands museum. Vi befinner oss på en ö som heter Kalvön som ligger här i inloppet till Millesvik, i Millesviks skärgård i Säffle kommun. Här bakom mig så finns det ett typiskt bronsåldersröse, en stor gravanläggning som är ungefär 3000 år gammal. Det typiska för gravrösen är att de ligger högt på höjder, på berg och gärna med utsikt över landskapet. Och typiskt här på Värmlandsnäs är att väldigt många av dem ligger vid sjön. Och en anledning det är säkert att markera sin koppling till vatten och vikten av sjöfart. Och om man tittar på fornlämningsbilden och det vi känner till om fornlämningar kring Vänern, det är att någon gång för ungefär 3 500 år sedan så sker det en omställning i de viktigaste kontaktvägarna mellan Värmland och södra Sverige. Och det som sker då det är att det upprättas en ny kontaktväg över Kållandsö, Lurö, Värmlandsnäs. Och på så sätt så blir de här delarna av Värmland mer integrerade i det man kallar för en bronsålderskultur som finns då längre söderut. Det har lett fram till på sikt att genom de här kontakterna och bra möjligheter att bedriva jordbruk så har det blivit ett centrum här ute på Värmlandsnäs. Och det kan vi framförallt se ifrån yngre bronsåldern och hela tiden fram, åtminstone in i medeltid. Många av dagens gårdar finns ju omnämnda redan i skrift från medeltiden. Och på de flesta gårdarna här så finns det ju då fynd som sträcker sig åtminstone tillbaks till yngre stenåldern. Och från den stunden och framåt då så har det funnits väldigt bra möjligheter att bedriva boskapsskötsel framförallt i de här bygderna. Och det har också gynnat människor att bo här ute. Jag heter Lars-Erik Johansson och jag är ordförande för Värmlandsnäs skördefest. Skördefesten är egentligen det ju för att öppna gårdarna ut på Värmlandsnäs. Men det är ju bygdegårdar är med, kyrka är med. Men det var ju för att marknadsföra gårdarna och deras produkter. Det var väl där det startade. Vi har första helgen i september, det är alltid första helgen i september. Och ja, vi har hållit på i cirka 20 år och har växt så vi ligger någonstans runt 20 000 besökare här ute den helgen. Det är ju kommunens största arrangemang. Ja, vi har vårat huvudsyfte, det är ju maten och sen är det de utställare vi har. Sen är det mycket mat, vi har väl 6 eller 7 som säljer olika slags grönsaker, fisk. Jag kan ju nämna hemma, vi serverar ungefär 800 matgäster lördag och söndag. Det yngre järnåldersgravfältet som vi är vid nu är en av Värmlands största och innehåller 60 synliga gravar. Att Millesvik har varit en betydelsefull plats syns på flera sätt. Framförallt genom den här täta koncentrationen av olika typer av fornlämningar. Riktigt stora gravmonument vittnar ju om vikten av området. En av de få gångerna som en svensk kung var i Värmland överhuvudtaget under medeltiden var på 1340-talet. Och då besökte kung Magnus Eriksson nuvarande Karlstad, Tingvalla, Hammarö och Millesvik. Inga andra ställen. Och då höll han ting här på den här platsen. Det är intressant att i de flesta bygder så finns det en eller ett par ställen som är liksom knutpunkter eller centralpunkter i en bygd. Att man valde att bygga kyrkan intill ett järnåldersgravfält föll sig nog naturligt i och med att det var en central punkt i det här landskapet sedan tidigare. Och det visar nog också att den här övergången mellan förkristen tro och kristendom kanske inte var så dramatisk som man ibland kanske föreställer sig.
platser är laddade med mening och betydelse och helighet. Och Millesviks kyrka, att den byggs just där, det är ingen tillfällighet, utan man fortsätter den traditionen av att den här platsen är laddad med helighet. Jag heter Sören Dalevi och jag är biskop i Karlstad stift. Att man bygger Millesviks kyrka på den plats, eller i närheten av den plats där det förut har varit ett annat sorts kultcentrum. Det är ganska typiskt för när kristendomen kommer till Sverige. Vi har gamla Uppsala kyrka som ett typexempel där man bygger en kyrka vid Högarna, där man hade haft en kultplats, där man hade tillbett asagudar. Så att man kan nog tänka sig att det här är ganska organiskt. Under en viss period så var det nog så att man faktiskt tillbad Jesus. För att vi vet att vikingarna kände väldigt stor respekt för vite Krist som man kallade honom för. Så det gör att det var liksom inte ett tvärt brott nödvändigtvis. Man började tillbe Jesus, man blev kristna, men man gav inte upp sina traditioner. Vi ser det på de kristna korsen som påminner väldigt mycket om Torshammare, fast med den skillnaden att det är Jesus med en stor kungakrona som hänger på dem. Så att det var liksom en organisk förändring snarare än en abrupt förändring. En utmaning för kyrkan förvaltningsmässigt är ju att när Millesviks kyrka byggdes så var ju Millesvik centrum i Värmland. Det var ju här folk bodde, det var starkt, det var stort. Så är det ju inte idag längre. Men långt in på 1900-talet var det faktiskt så att Värmlandsnäs hade fler invånare än vad Karlstad hade. Idag ser det inte ut så. Idag så bor det väldigt få människor i Millesvik och extremt mycket fler människor i Karlstad. Och som kyrka är det då en utmaning. Alltså hur ska vi kunna underhålla alla kyrkor vi har? Och där ser jag en utmaning för framtiden. Hur är vi kyrkan mitt i byn när byn har förvandlats och förändrats? Hur ska vi kunna hantera och ta hand om alla de kulturmiljöerna? Det är en utmaning. Under flera årtusenden var Millesvik en port mot Vänern och en av Värmlands viktigaste bygder. Idag är Millesvik ett av länets fornlämningstätaste områden. En ovärderlig plats som vittnar om vårt historiska arv. Platsen är därför utvald som en riksintressant kulturmiljö. Hitta fler platser att utforska, besöka, utveckla, förälska dig i. kulturmiljöervärmland.se